Vi har installerat dygnsrytmsbelysning här på Syrengården och på Ljungbygården som är äldreboende vi har i kommunen. Installationen med dygnsrytmsbelysning har varit intressant för det är helt nytt för oss. Fördelarna vi såg med dygnsrytmsbelysning det var ju den informationen vi har fått om fördelarna med friskare personal, mindre nattvandringar bland de äldre och man kan minska medicinförbrukning och diverse saker. Så vi såg att får vi bara en liten effekt av den så är det en vinst. Vad vi tycker är viktigt att fokusera på det är ju arbetsmiljön för de som arbetar där och så miljön för de som bor där. För det är ju ändå ett boende de har med hjälp från kommunen. Mitt namn är Kristina Sonoja. Jag jobbar som enhetschef här på Syrengården. Jag har ju ansvaret i helhet på Syrengården, vilket innebär ansvar för personalen, ansvar för ekonomin, för arbetsmiljön, för att se till att vi håller den kvalitet vi bör hålla, men också att våra brukare får den omvårdnad som de behöver få. Majoriteten av personalen, ordinarie personal, är ju undersköterskor, nästintill allihopa på Syrengården. Det är ett tungt arbete, ett väldigt viktigt jobb som undersköterska för man tar hand om de som verkligen behöver stöd och hjälp i sitt liv. Men det är påfrestande både fysiskt och psykiskt i perioder. Så att de ska ha en skälig och bra arbetsmiljö är det som gör att de orkar med i längden. Så det ser vi över hela tiden och hittar strategier. Det var ju lite jobbigt både nattetid och dag för på natten löste upp så mycket och speciellt vissa lampor lös rakt in i lägenheterna när man öppnade och skulle titta till. På dagarna var det liksom när man skulle tändas så tändes det upp direkt och blev jätteljust. Så det här med dygnsrytmen har ju blivit mycket behagligare. Man kommer hit på morgonen och sen så ökar det under dagen. Och sen går det ner på kvällen igen och det blir en lugn atmosfär både för oss personal och för de boende. Nattpersonalen har en lugn belysning hela natten. Den är inte så stark. Man känner sig piggare och att man liksom det är lugnare när man kommer in på morgonen för då är det inte så starkt ljus. Och då börjar man ju dagen på ett mjukare sätt och under dagen så får man mer energi. Framförallt under mörka delen av året för då är det ju mörkt stora delar hos oss. Och då har man ju mer energi av att ha det ljust ute på enheten där vi faktiskt jobbar. Nattpersonalen tycker väldigt bra om dygnsrytmbelysningen. De upplever att det blir lugnare för dem med och att deras kropp kommer inte upp i varv på samma sätt som när vi hade den tidigare belysningen. Så att de kommer ju i ro lättare när de väl kommer hem sen. För det är ju inte lika upptänt på enheten utan det är lugnt och mjukt hela tiden vilket också det bör vara på natten när vi jobbar. För både brukare och för medarbetare. Det vi har sett är ju mycket det här att de vaknar utav sig själv. Innan var det ofta att vi fick knacka på, gå in och rulla upp patienter och liksom säga god morgon. Nu är det mer att vi kan gå in, de kan till och med komma ut själva liksom, här till avdelningen. Så att vi märker en skillnad på att de vaknar själv när ljuset blir starkare. Tre saker som Kronbergsvisor har gjort bra. Jag skulle säga kommunikation, kommunikation och kommunikation. En bra projektering från början och med bra stöd så man får lamporna på rätt ställe och rätt sorts knappar på rätt ställe. Och att det inte blir för avancerat inne på rummen för de som ska arbeta och de boende så de kan använda det här.